Nu avgår Järnvägspodden. Hej och välkomna till sommarspecialen av Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen, med mig Staffan Sporre. Och med mig Ulf Karlsson. Ja, en sommarspecial är det ju verkligen, och den här gången gör vi på nytt då ett nedslag i järnvägshistorien. För det var ju en gång när järnvägen stod för allt som var nytt och modernt, för framtidstro och mycket mer. Och nu, efter en tidvis lång vandring i skuggorna, står järnvägen åter för hopp, om än med lite andra argument än det var då. Tillbaka till framtiden helt enkelt. Det var mycket som var storvulet i det där, kan jag tycka. Ja, nej, men jag tycker storvulet är bäst, det är väl så man brukar säga. Ja, just det. Det var en gång tid, kan man också säga då. Hur som helst, vi har ju försökt att hålla en röd tråd i samtalet, och tanken var att vi skulle prata pionjärskap på järnvägen. Men när gästen heter Henrik Reuterdahl och jag är den jag är, så är det väl emellanåt svårt att helt hålla sig på rak spår. Men högerligen intressant, det vågar jag påstå att det är i alla fall. Det tycker jag du gör alldeles rätt i, och vi har ju i alla fall lyckats bena lite i vilka som var de här pionjärerna som hämtade hit järnvägen, som fick den elektrifierad och som såg till att arkitektoniska värden hölls högt. Det var också lite storvulet. Ja, men precis, och däremellan så har vi ju glidit in på betydelsen för det moderna samhällets framväxt, gemensam tid, frimärkets betydelse för järnvägen och spårvidden i Haparanda, bland mycket, mycket annat. Så det är mycket som ska avhandlas, så det är väl hög tid att sparka igång avsnittet, och för sakens skull så skulle jag vilja damma av en gammal jingel. Hittegods. Välkommen tillbaka till Järnvägspodden, Henrik Reuterdahl. Jag har ju bevisligen svårt att uttala ditt namn rätt, så jag hoppas det blev bättre den här gången. Det blir alldeles utmärkt. Hej på er. Det var ju ett tag sedan du var med nu, till mångas sorg ska sägas. Så kan vi börja med att du påminner oss vem du är. Ja, jag jobbar på Järnvägsmuseet i Gävle, som tillhör en myndighet som heter Statens maritima och transporthistoriska museer. Så att jag har hand om vår tågtrafik, vi kör hela Sverige där. Museetåg kan man säga. Och idag så tänkte vi prata järnvägshistoria, ja, i allmänhet, men pionjärskap i synnerhet, på olika ledder tänkte vi. Ja, vi smällde av en stor fråga på en gång faktiskt. Vilka namn är det vi inte får glömma, alltså, när vi pratar pionjärskap och järnvägshistoria? Vilka var det som gjorde järnvägen möjlig från början? För de måste väl ändå vara järnvägens första pionjärer? Ja, då måste vi nog börja lite i England. Därför att England var ju tidigare med järnväg. Där fanns ju, man byggde ju ånglok 1804, första ångloket. Så det var ju för att dra kol naturligtvis. Och gods, persontrafik kom lite andra hand. Så där utvecklade man ju både ånglok och att bygga järnvägar. Och 1825 öppnade man Stockton-Darlington Railway. Det är snart 200 år sedan då. Och det var ju den första järnvägen, kan man säga, med allmän trafik, med persontrafik. Då drog man persontågen med hästar, medan ångloken fick dra då kolet. Sen kom ju loken att dra även folk. Och på invigningsdagen hade vi världens första järnvägsolycka där. Det var en som blev påkörd och blev av med benet. Nej, var var det? Ja, det var på den banan någonstans i alla fall. Jag bara hört om, eller läst om då, att det hände en olycka där då, i invigningen där då. Så obehöriga i spår har en lika lång historia som järnvägen? Det är inget nytt. Det var nog väldigt mycket värre förr. När man till och med kunde köpa gångbiljett för att gå på järnvägen. Ja, i Sverige. Det var ju så att du kunde köpa en biljett av järnvägsföretaget, till exempel Jönköping-Gripenbergs järnväg, och då fick du lov att med den biljetten gå på järnvägen för att transportera dig. Då hade du betalt en avgift för det, och då var det helt okej. Okay. Men tillbaka till England då, pionjärerna. Ja. Nej, men man bygger ju och grejer i England, och där skapar man ju naturligtvis en kunskap och en erfarenhet av järnvägsbyggande och drift och bygga ånglok naturligtvis. Man hade ju en tävling i Rainhill, och det var ju så att man ville få fram hur ska ett ånglok se ut och fungera. Och den svenska uppfinnaren John Eriksson, som då uppfann propellen bland annat, han hade byggt ett lok som heter Novelty, och man skulle tävla med fyra olika lok för att se vem som helt enkelt hade det bästa loket. Då fick han maskinfel på sitt lok, så att Rocket, som var byggd av George Stevenson, vann ju då. Och det här Rocket ser ut ungefär som ett ånglok. Det är en skorsten och en ångpanna, och det är föraren står bakom ångpannan. Medan Novelty var en totalt annan konstruktion, och det här gjorde nog att alla ångloken kom att se ut precis så, eftersom Rocket var det som vann, och det blev vägledande hur man byggde ånglok. Stevenson var ju väldigt duktig på att bygga lok, men det fanns också andra ingenjörer. Det fanns en som heter Isambard Kingdom Brunel. Han är ju känd för han byggde ju massa broar och grejer i England, född 1806 och var en stor ingenjör. Han var ju den som byggde då Great Western Railway från London västerut. The Holiday Line säger man också, för det var ju Tallaght, Cornwall och de här. Och den här banan byggdes ju bredspårig efter hans huvud här. Den byggdes alltså med spårvidden 2140 mm, 7 engelska fot. Och så tyckte man, det är stora tåg, breda lok, rejäla, och det gick ganska fort på den tiden de körde. Alltså runt en 70 miles per hour upp till 100 knyck. Och det här, nu pratar vi alltså 1840-tal, 33 tror jag det invigs den här banan.
Men det var också den enda banan som byggdes med just den breda spårvidden. De andra bolagen i England började bygga för normalspår. Och till slut fick man ge upp på Great Western. Och 1892 tror jag det var, gick den sista bredspåriga tågen. Och man fick skrota bort massa lok som inte fanns någon nytta av. När bestämde man vad som skulle vara normal bredd, normalspår? Normalspår har funnits ganska länge. Det bygger ju, det finns ju massa stories runt det där. Men det bygger ju bland annat på det här med fem engelska fot. Som verkar vara ungefär vad de här vagnarna. Som man körde kärra och som man körde kol i hade ungefär för spårvidd. Så att det finns ju lite olika stories om det. Men jag tror det blev en standard som... Jag vågar inte säga det om det fanns någon som bestämde. Det fanns ju liksom inget EU på den tiden eller era järnvägsbyrån. Utan det var ju upp till varje land vad man ville ha. Vi i Sverige hade ju också normalspår. Men vi hade också väldigt mycket smalspår i olika spårvidder. Och ju mindre man byggde desto snävare kurvor kunde du ha. Du kunde ha brantare backar. Lok och vagnar kostade mindre att köpa. Mindre markinlösen så att... Hade man ett transportbehov som kanske inte var jättestort kunde du ha en smalspårjärnväg. Medan staten bestämde från början vi ska ha en normalspår, vi ska ha max 10 promille slutning. Jag tror det var 300 meters kurvradie satte man. Så att man hade en viss standard man ville ha på alla stambanor. Vilket var ju väldigt förutseende för vi har ju fortfarande 10 promille vill vi gärna ha som standard där vi kör godståg. Det hänger kvar sen alltså vi har 50 år den standarden då. Medan de banor som har 17 promille idag. Det är ju ofta de som byggdes som privatbanor där 17 promille var ofta en standard i godslutningar på privatbanor. Okay. Så vi säger Jönköping-Vaggeryd, det är ju 17 promille, en väldigt brant backe. Ja, det bygger man ju inte bort hur som helst. Och det svär vi över att det påverkar ju godstågen till Torsvik då naturligtvis och tågvikten. Men det är gamla standarder. Torsvik, ja. Torsvik, säger man i Jönköping. Är det? Men jag tänkte på fordonen där. Förstlingen är någonting som ringer hos mig. Ja, det var det första loket som byggdes i Sverige. Det byggdes av Munktells. Gick bland annat på Norbergs järnväg. Gick det trafik på. Finns tyvärr inte kvar. Finns det en replika av den? Det finns en replika i Eskilstuna på gör det på museet där. Det finns delar av den kvar på järnvägsmuseet. Utan det äldsta loket vi har kvar heter Fryksta. Också byggt av Munktells. Gick på Fryksta järnväg utanför Kil. Mellan Fryksta och Lyckan. Tror det 1854 det byggt. Så vi började bygga lok ganska tidigt. Men när staten då skulle bygga stambanor så... Man tog ju alltså ett riksdagsbeslut 1854. Och 55 började vi bygga stambanor. Första delarna invigdes 56. Då köpte man lok från England. Från Bay & Peacock hette ett bolag som var välrenommerat och känt. Man köpte det bästa som fanns på marknaden kan man säga att man gjorde. Och där har vi ju två lok kvar från leveranserna där. Prins August och Göta. Och Prins August är ju ett idag världens äldsta körklara ånglok faktiskt då. Vilka var det då som såg till att järnvägen kom från England och blev introducerad i Sverige? För vi var ganska sena på den bollen ändå. Ja det var vi. England var igång ganska bra där. Och det fanns en greve som heter Adolf Eugen von Rosen. Han var ju kändis på den tiden och... En herre som rörde sig mycket i Europa. Han tyckte det här med järnväg var något alldeles fantastiskt. Så han kom hem till Sverige och ville då med privata medel. För i England var det vanligt att man hade privata investerare som byggde järnvägarna. Där byggde liksom inte staten stambanor på det sättet utan det var privat. Så han ville bygga ett stambanenät i Sverige och ritade också upp ett. Han ritade upp en järnväg från Stockholm till Göteborg. Men den gick norr om Mälaren och via Örebro kan man säga ner. Och han skulle bygga även till Malmö och lite hit och dit och upp till Gävle. Han gick till svenska staten och sa jag vill bygga de här järnvägarna. Och han fick faktiskt lov om han fixade finansiering. Och han hade 10 år på sig. Men han fick problem då med kapital helt enkelt. Han fick inte, ja det blev inte tecknat aktier. Han fick inte ihop pengarna. Så han byggde ju alla stambanor men han hade ju visionerna. Och han byggde istället ett bolag som hette Köping Hults järnväg. Och det var i praktiken man ville förbinda Hjälmaren kan man säga och Mälaren med Vänern för att kunna skapa en transportväg från Stockholm till Göteborg via dem. Så man ville bygga en järnväg från Köping och Arboga via Örebro till Hult som ligger strax utanför Kristinehamn. Men där räckte inte hänga pengarna heller länge till än det blev en järnväg mellan Örebro och Köping. Så den var samtida, den öppnade också ungefär samtidigt som stambanorna. Så Rosen var ju den som egentligen initierade det här. Och det var ju väldigt mycket diskussion och motstånd. Man var rädd för de här ångloken och vad gör det med hjärnan och de kommer stjäla rälsen och röken kommer förgifta korna. Och det var mycket, mycket oro och mycket debatt. Så 54 då när riksdagen tar beslutet, då tror man ju inte riktigt på Rosen, från Rosen och hans privata finansiering. Det var ju kört, vi bygger själva i staten. Sen kan då det privata få bygga bibanor eller anslutande järnvägar. Det är helt okej att staten, att privata får bygga. Men staten står för stambanan, det bestämde man då. Så att det var egentligen så det gick till. För Rosen får nog tillskrivas idéerna. Genom alla år då, Henke, alltså, vilka bedrifter håller du högst genom historien? Alltså, jag vet ju att du jättegärna pratar om elektrifiering. Ja, fast vi har en innan dess. Och det är ju nu när vi är alltså att stambanebyggandet är bestämt.
Och då vill ju staten bygga en västra stambana och en södra stambana. Och då vill man ju ha någon som håller ihop det här. Och då kallar man till sig Nils Eriksson. Det är alltså Johnny Erikssons bror. Och han har ju varit då överst i flottans mekaniska kår. Han har byggt Trollhättes slussar och även Slussen i Stockholm. Nils tror inte på järnvägen riktigt. Det var ju vattenvägarna här som var det bärande. Men han låter sig övertalas att ta detta uppdraget att sköta i byggandet av statens järnvägar, statens järnvägsbyggnader. Och han får då, jag ska citera ordagrant ett papper jag skrivit upp. Med full makt och myndighet att efter eget beprövande och på eget ansvar ordna alla hithörande arbeten. Ja. Han fick alltså ett sjukt mandat att lösa detta på sitt sätt som han ville ha det. Och ett långt kontrakt skrivet och väldigt stora befogenheter att peka med hela handen. Det är annat än NIMBY och järnvägsutredningar och grejer. Då var det, nu bygger vi här. Så gick det till ungefär. Och han bygger ju också stambanorna och gör det och håller budget och det är invigt som tänkt. Och gör ju detta helt otroligt och driver detta jobb. Och det måste nog framhållas att Nils Eriksson är ju den som byggde stambanorna. Och han står ju också staty då utanför Stockholms central om någon undrar vad det är för gubbe som står där. Mm. Var det svårt att få tag i folk eller var det liksom hur? Ja, man använde ju, det var ju så att det fanns ju inget folk som kunde bygga järnväg i Sverige, inte speciellt mycket, det var ju mest byggt bara små industribanor. Så ingenjörer hämtar man ju från, dels från England och man hämtar ju även svenska ingenjörer som har varit i England och byggt. Den enda som inte fick vara med var Adolf von Rosen. Han ville väldigt gärna vara med, men han var ju lite ute i kylan här nu då. Han till och med bad om att få ett jobb hos Ericsson att hjälpa till med detta och Ericsson svarade att det finns bara en plats för von Rosen och det är chefsposten och den innehar jag. Men det är inte mitt fel. Ungefär så. Så han fick inte vara med. Och det måste ha varit ett jättenederlag för von Rosen att inte vara med och bygga järnvägen sen. Så det var någon thriller detta. Men som du säger, man använde ju militär kraft använde man till en början då för att styra upp det. Och militärt regelverk för att få ordning. Sen var det ju bönder man lärde upp och andra som kanske hade utvandrat, andra som fick jobb här med att bygga järnvägar och bli rallare. Det är som järnvägen, men tyvärr som så mycket annat. Det blir mycket gubbar vi pratar. Ja. Men kvinnliga pionjärer då, vilka har vi där? Ja, jag har väl ingen kvinnonamn direkt som var med. Här var det ju männens värld på denna tiden. Däremot kan jag säga att Gävle-Dala järnväg, det var en mycket tidig järnväg. Den var klar redan 1859 från Falun till Gävle. De hade dalkullor som ingick i schaktlag. Mm-hmm. Det var inte speciellt vanligt, men det var alltså kvinnor som grovjobbade med att schakta. Har ju kommit fram i vår forskning här på Järnvägsmuseet. Och det är ju rätt udda, det tänker man sig inte att kvinnorna. Men man får ju också tänka ett bondesamhälle. Det var kvinnor där som var fysiskt starka och jobbade mycket ute och var vana att ta tag i. Och det var inget konstigt med det då, kanske då. Så att det fanns faktiskt. Annars var det så att kvinnorna på den tiden, det finns ju 1867 anställda SJ då, skrivbiträden och telegrafister som då är på stationen kanske och sköter telegrafin och pappersjobb. Man hade även grindvakter för att man hade ju inga bommar på den tiden, det var ju grindar. Och ofta var barnvakten då anställd av järnvägen och hans fru fick vara grindvaktsysslan och sköta grindarna vid övergången då, eller övergångarna kanske då. Så det var ett ganska vanligt tidigt kvinnoöke på järnvägen. Hur lång tid tog det innan vi fick en kvinnlig lokförare då? Ja, det tog ett tag. Det tog ända in på 70-talet. Den kvinnan... 1970-talet. Ulla-Britt Neibig, 1972 på Roslagsbanan, var hon första kvinnliga lokföraren. Och SJ var först 1977. Tågmästare var 75, så det var sent. Mm. Jag har svårt att förstå varför, men jag har hittat en artikel från SJ-nytt 1975. Och där säger då en facklig företrädare att nej, lokföraryrket är inget för kvinnor än. Vi måste anpassa loken för kvinnorna och miljön. Han menar på om det då faller ner en stock från ett timmertåg så måste det vara en man som går ut och fysiskt. Eller du måste gå ut i snön och sätta ut hindertavlor ifall det har hänt något. Det blir jobbigt. Så att man ansåg att det var för fysiskt ansträngande, troligen för att passa för kvinnor, tyckte man nog då. Och det är ju väldigt många kvinnor då som jobbar i järnvägen, vilket är väldigt roligt på alla möjliga poster. Att det har ju faktiskt förändrats kraftigt. Jag började ju 1990 på Banverket som elgubbe, eller trådapa kan man säga på kontaktledsidan. Och det var ju också en manlig värld. Den enda kvinnan i Nässjö på barnstriktet var ju hon som skötte närservice. Och så var det 100 män kan man säga. Så var det ju då. Men några år senare faktiskt anställde, det måste ha varit runt år 2000, anställde vi två kvinnor som barnarbetare, barntekniker. Jätteroligt. Och de jobbar fortfarande kvar inom Infranord, de här tjejerna då. Och det var ju något nytt att kvinnor kunde jobba på som barntekniker som anses också kanske vara bland det tyngre arbetet. Å andra sidan har det mycket mer mekaniserats på senare år med bra verktyg. Och jag minns så väl att en man som var arbetsledare i Nässjö som hade varje vanlig utsättning bland de här
sin personal. Vem åker dit och vem hämtar rälsen och vem gör det? Då säger en av tjejerna, du, jag ska vara mammaledig imorgon. Mammaledig, och det hade han aldrig hört innan han fanns. Vi skrattade gott där att det var något nytt i hans värld då. Så det var väldigt kul att vara med. Jag var själv med och grundutbildade de här tjejerna som i Seon som hette på den tiden då. Och idag är det många tjejer som är barntekniker. Mm. Så det är inget konstigt längre. Finns begreppet trådapa kvar då? Ja, man skojar väl om det lite grann ibland. Men det har ju göra sen förr tror jag att de gamla, det var ju också gubbar och män, när de elektrifierade var det ju mycket grej att du skulle göra konster uppe i kontaktledning. Du snurrade på fötterna och gjorde nästan cirkuskonster. De som är vana att klättra, det var ju fullständigt livsfarligt, men det finns ju... Ja, när jag började berätta ju gubbarna för mig hur de klättrade och snurrade och grejer och hoppade mellan i princip då. De gick med träskor uppe på kontaktledningsbrygge och hoppade över tråden som de har spänning på och sådana grejer. Och de var ju totalt orädda då. Men elektrifieringen är stort då. När kom den och vad har vi för speciella pionjärer där då? För att överhuvudtaget att vi fick en elektrifierad järnväg. Ja, det har lite olika bakgrund alltså. Järnvägsstyrelsen, som det hette, Kungliga Järnvägsstyrelsen, var väldigt nyfikna tidigt, för att på 1890-tal började ju komma lite elektrifiering på, då pratar vi småbanor, Boxholms bruk var tidigare 1890-tal, Djursholmsbanan, det är en del av Roslagsbanan, det elektrifierade ju redan 1895 en bit, men då var det likström, du kunde kanske inte köra, ta ut stora effekter och köra långt, utan man väntade på det här med kanske växelströmmen då, så man kunde få köra lite mer riktiga tåg då. SJ var väldigt, väldigt nyfikna på detta och man gjorde en provelektrifiering 1906-1908 ungefär från Stockholm ut till Värtan och även upp till Järva. Det är väl inte det ovanför Hagalund någonstans upp där mot Ulriksdal till. Hej järnvägare, inte det ovanför Hagalund? Ja, precis. Sådana hade man de flesta sagt. Så man testade det här, man köpte in lite lok och motorvagnar och testkörde och provade olika typer av kontaktledning och detaljer. Och det där gick rätt så bra. Man hade ett ångkraftverk i Värtan som försåg det här med elektricitet. Och då var ju frågan, man anställde nämligen en man som heter Robert Dallander, en ingenjör där vid den tiden som var ganska driven att hur ska man då kunna utveckla det här? För att det är klart att i många länder hade man börjat elektrifiera så smått. Att man ville elektrifiera, det hade inte att göra egentligen med att effektivisera så mycket. Det första det var att man var ju beroende av stenkolsimport i Sverige. Och ni får tänka själva lite, det första världskriget börjar närma sig, det är lite orostider. Man är beroende av import till nästan allt sin kommunikation och industri. Och man vill inte vara beroende av import, man vill vara självförsörjd och klara detta inom landet. Så det var det som var huvudskälet, att vi vill inte vara beroende av import eller att plötsligt priserna skenar iväg fullständigt då. Och där tittar man då på vattenkraften, och det har vi ju gott om i Sverige med Trollhättefallen i södra Sverige kanske i första hand. Outnyttjad vattenkraft i Norrland. Och här diskuterar man väldigt mycket. Var ska man elektrifiera den första sträckan på riktigt nu efter proven? Och här får man in en man som jag vill nämna som heter Ivan Överholm. Han anställdes 1908 som första klassens byråingenjör på något som heter Elektrobyrån på Kungliga Järnvägsstyrelsen. Denna Ivan, han är ju den som jobbade mycket med detta. Och det som händer då är att man tittar på var ska vi börja någonstans? Ja, Göteborg, Laxå funderar man på. Men där är ju problemet, tycker man då, att det är ju väldigt differentierad trafik. Det är post och det är pendeltrafik och det är långväga trafik och det är lokalgodståg och det är fjärrgodståg. Och man är orolig för det nya tekniska systemet. Tänk om det inte funkar som det ska och vi ställer till det i all den här trafik. Då blir det problem för trafiken. Och då väljer man till slut efter lite övervägande sträckan Kiruna-Riksgränsen. Därför att där har man bara malmtåg plus kanske ett tåg med resande och lite gods då. En mer ensartad trafik. Och dessutom känner man att man har gjort ett nytt avtal med LKAB inom staten här att man skulle öka malmtrafiken, jag tror det var med 30%. Och hur gör man det då? Ja, dubbelspår eller nya stora ånglok, man måste investera. Nej, men om vi elektrifierar, kan vi öka då tågvikter och köra snabbare? Så det är ett skäl, och sen är det ett tredje skäl är att det är väderutsatt, så det heter duga. Att om vi klarar det här, då har vi byggt något som vi vet funkar. Det man gör är att man bestämmer detta 1910, beslutar riksdagen en proposition att japp, vi elektrifierar Kiruna-Riksgränsen. Och man går igång med arbetet som var ganska väl förberett och man gör ett avtal med SEA och Siemens. Siemens står för att tillverka lok och en del delar och SEA också för lok och en del delar som transportstationer. Och man bygger alltså då ett vattenkraftverk i Porjus för att förse Malmbanan då med elektricitet. Man funderade på att bygga ett vattenkraftverk i något som heter, skulle se om jag säger rätt, Vakokoski tror jag det heter. Måste jag titta på mitt papper så jag säger rätt. Och det här Vakokoski som jag tror det heter, det låg i ett flöde som går mot Torne älv. Och då var det också att man valde bort det därför att det skulle påverka också ett annat land, Finland här och kanske Ryssland på det hållet. Man vill inte ha sitt kraftverk så det påverkar flöden som kan påverka ett annat land igen då.
Man vill ha allt in-house och sköta sin egen affär. Så Poise byggs och man elektrifierar Malmbanan och kan börja köra trafiken 1915 med malmtåg och ja, full elektrisk trafik. Och det var ju naturligtvis massa mindre och större problem, men i stort sett gick det väldigt, väldigt bra. Och man kunde då öka malmtrafiken och köra mycket mer tåg. Och man har inte börjat bygga dubbelspår än, även om det diskuteras nu då. Så det tycker jag var en rätt häftig bedrift faktiskt, att lyckas med detta. Ja, att behöva bygga dubbelspår är ju en definitionsfråga, men ja. Det behövs väl alltid, det är väl bra. Men som sagt, det är fortfarande 100 år senare inte byggt ett dubbelspår. Och det visar att detta var en satsning som var rätt då. Du pratar om elektrifieringen och första klassens ingenjörer. Det var, tror jag, första gången jag hörde det begreppet. Och jag tänker att det kan vara en brygga till att prata om de som faktiskt nyttjar järnvägen. För under en ganska lång period så hade vi ju tre ganska markant skilda resandeklasser på tågen. Hur kom det sig och hur länge levde det här tredjeklassresandet kvar? Här var jag tvungen att ta lite hjälp av lite goda vänner igår, för det var en bra fråga om just hur kom det sig att vi har tre klasser. Och det är nog så här, har vi kommit fram till, att det här kom ju också från England. Att man hade ju en klass för adel, en för borgare och en för bönder. Och det här ståndssamhället var ju viktigt att skiljas åt. Man satt ju inte med varandra hur som helst. Och det är där ursprunget lär vara då, till första, andra och tredje klass. Att man hade skilda prisklasser, skilda bekvämlighet. Man kan säga att första klass var ju säten med resor och fjädrar. Andra klass, det var ju stoppning men inte fjädrar. Tredje klass var ju träbänk, kan man säga. Så det kommer därifrån och detta hängde med till Sverige naturligtvis. Vi hade ju, när SJ började köra 1856 hade man ju. Man köpte ju första, andra och tredje klassvagnar. Men ganska snart kan man säga att, eller snart och snart, det är svårt att säga. Det finns ingen tydlig riktig linje när det här börjar utarmas, men första klass, det var ju för de som verkligen ville betala riktigt mycket. Och för kanske ingenjörer och andra riktiga höjdare. Och det var ju ganska mycket mer pengar. En första klassbiljett lär vara det sammanlagda priset av andra och en tredje klassbiljett. Mm. Och sen körde man vissa tåg. Man kan säga att när Stockholm och Göteborg började köra hela vägen, då körde man ju snälltågen, var bara första och andra klass. Det var ingen tredje klass i det. För vad skulle bönderna åka med det för hela vägen Stockholm och Göteborg? För de tågen stannade ju bara på, tror jag, 14 större stationer. Medan de här lokalgodstågen då, eller lokaltågen, där hade man ju tredje klass som stannade på varenda mjölkpall. Tog en evig tid då, men där hade man både första, andra och tredje klass. Då fick man åka där man var lite inte fin nog. Sen kan man säga att det här levde kvar fram till 1956. Men det var väldigt utarmat, därför att det som blev första klass egentligen på, så småningom, det var ju när sovvagnsresandet kom. Första klass i sovvagn, det är ju att du har en egen kupé med egen säng, du delar inte med någon då. Och det blir ju vanligt att ha, men däremot att sitta i första klass, det betyder att det är en kupé där du normalt kanske satt sex personer eller tre i bredd, där satt man bara två i bredd. Och tittar man på äldre bilder då på Digitalt museum på detta, så det finns lite bilder på första klassresorna och det är ofta väldigt kraftiga direktörer med cigarren i hand, kan man säga, så det kanske fanns en fysisk anledning till detta. Men det levde kvar på vissa banor. Det fanns på Stockholm, Göteborg, Stockholm, Malmö och så var det väl Oslo och Köpenhamn. Där hade man första klass ända fram till 56. Och då var det inte särskilda vagnar, utan det var i andra klassvagnen fanns det två kupéer som gick att boka som första klass och möblera som det, att man fick. Det var liksom en fasta nackstöd där på mitten, utan man kunde sitta två i bredd istället då. Och då bestämde man hela Europa. Nej, det här är liksom ingen, det finns ingen affär i det här längre, eller marknad, utan vi slopar första klassen, det finns ingen som vill betala för det, och behåller andra och tredje klass. Men det man gjorde var ju egentligen då att man lyfte upp andra och tredje till första och andra. Så första klassen var egentligen det som försvann, men det var tredje klassen som namn som, kan man säga, försvann då. Och där har det också blivit så att där träbänkarna, det hade man ju efterhand, vi säger när nya vagnar kom på 40-talet, ersatt med rörsoffer med stoppning. Man kan ju inte köra med träbänkar längre. Och så kommer bilismen samtidigt konkurrera, men du vill ju ingen sitta på träbänkar. Ja, men okej, då förstår vi varför den försvann och så vidare. Men finns det några stories om, ja, men motsvarande Rosa Parks, jag ska sitta bland andra? Så Inte vad jag hört, för jag tror så att skulle Rosa Parks stått att jag vägrar åka tredje klass, nej men då går hon av tåget, då får vi betala för biljett för att stanna då. Så att det var nog inte krångligare än så på den tiden. Det var nog ingen opinion mot det, har jag hört eller läst om så. Men det finns ganska lite. Jag ställde en fråga på ett historiskt forum om detta går lite grann och fick ganska lite svar också. Jag blev nyfiken på det faktiskt, att när ett privat bolag skulle bygga en järnväg, vi säger då Borås Alvesta järnvägsaktiebolag, tecknar aktier. Då ansökte man hos kungen om koncession, att få lov att ha en järnväg. Fick man koncession, det innebär att man fick kungens eller statens tillåtelse. Ja, ni får en järnväg, men då måste man upplåta den för resande gods så att alla får åka. Och alla får, den är allmän, det är inte en industrijärnväg då. Och där är jag lite nyfiken på, var man tvungen att ha första, andra och tredje klass om man hade koncession, eller fick man själv välja?
Och det är nog så att vissa privata järnvägar, de hade ju förstås aktier tecknade av kanske industriägare eller godsherrar. Då vill ju de såklart åka fint på sin järnväg, så de krävde nog att det ska finnas första klass. Apropå det du inledde med, så kanske det nästan fanns en fjärde klass då, de som fick gå längs spåret. Ja, det fanns faktiskt fjärde klass på en bana som heter Malmö-Limhamns järnväg. Det var ju som en lokalbana, de hade faktiskt fjärde klass ståplats. Oj, det finns en bevarad vagn och de körde mycket så här fiskargummor för Limhamn in till Malmö. De hade ståplats med sina sillakärror inne i vagn och i fjärdeklassvagn. Och den finns bevarad, den vagnen. Men var det någon skillnad jämfört med en godsvagn? Liksom, så? Nej, det var ju mer att du gick in, det var ju fönster, eller det var inte ens fönster, det var öppet, du kunde se ut. En godsfinka blev ju instängd i, så halva vagnen var tredje klass med sittbänkar och halva var fjärde klass då. Men då åkte man också bara 5 kilometer, så att det var ju... Det var ju inte så överraskande att vi skulle komma in på godsfrågan ändå på något sätt, även i det här samtalet. Men så vi tar väl den direkt då. Alltså, hur har utvecklingen sett ut för att skapa den uppdelning vi har mellan gods- och persontrafik? Staffan hävdar ju att det första tåget var ett godståg utifrån gruvdrift och de här hästdragna vagnarna då på träspåren. Men ja. Jag tror Staffan har ju väldigt rätt. Gruvdriften är det första kända järnväg i Sverige, Höganäs, någon form av slags järnväg, kolgruvorna där. Sen är det ju industrin som styr och behöver frakta sina grejer i gruvor, kan man säga. Och, så att visst är det så. Det här med persontrafik kommer ju senare, det är 1850-tal eller på allvar det börjar komma persontrafik. Och om man då tittar tillbaka igen då, privatbanorna hade ju lite olika behov. Vissa byggdes ju enbart för persontransport, vissa nästan bara för gods, och tvingades ha ett stackars persontåg i veckan för att de hade koncession. Men inget folk kanske då, man körde mitt ut i skogen då, eller väldigt lite. Men vi sa SJ tillbaka igen då som byggde stambanor. Där trodde man inte så mycket på godstrafiken från början, för att det, ja, vad ska man köra? Lite spannmål och lite, ja, det, man skötte mycket med båttrafik helt enkelt då. Så SJ körde de första tågen, var ju egentligen blandade tåg. Det var ju personvagn och godsvagn är samma. Sen, det var egentligen först när stambanan var öppen i sin helhet, Västra stambanan 62. Då började man köra speciella godståg, för att det blev så mycket godsvagnar i persontågen, de blev för stora helt enkelt. Så man kan säga att när stambanan är färdiga, då börjar man separera det särskilda snälltåg, godståg, lokaltåg och blandade tåg då. Men blandade tågen var ju, du kunde nästan resa i alla godståg, det var ofta med en personvagn, men det gick ju fruktansvärt sakta och växling överallt. Och det där att det var med en personvagn i godstågen, det hängde med länge. Det fanns ju kvar ända in på 60-talet vissa godståg med personvagn. De annonserades aldrig i Sveriges kommunikationer. De stod i bara lokalt på stationen. Man fick åka med och betala biljett. Möjligheten fanns. Klassades den på något sätt då? Alltså fanns det, var det en tredje klass? Då var det tredje klass var det. Ja. Oftast i de här, i alla fall på senare tid. Mm. Känns ju som posten borde varit inblandad ganska tidigt där också. Det var det ju, för att frimärket kom ju först 1856 samtidigt som vi öppnade stambanorna. Och innan dess då, innan man började ju något år senare eller något två år senare köra posttrafik med järnväg, och man hade ju till och med sortering av post ombord, postkontor rullande. Du kunde lägga på ditt brev i en utvändig postlåda på vagnen till och med. Så sorterade man post efterhand som skulle till olika orter. Och det var ju väldigt stort och pågick med sortering ombord fram till, jag tror det var 1996. Så idag posten på järnväg, det är ju bara transport och färdigsorterad post. Men så länge hade du sortering ombord, alltså på nattetid i posttåg då, under färd då. Men det gjorde ju det att, jag menar, innan 1856 då kunde du inte skicka brev i en brevlåda. Då var du tvungen att gå till ett postkontor för att skicka din försändelse. Men där kommer ju, det är ju väldigt samtidigt där med postgången. Och många järnvägsstationer var ju också kombinerad post- och järnvägsstation, där i vissa fall platsvakten eller tåklare eller den som jobbade på stationen hade både uppgift att sköta post och järnväg på mindre stationer. Så det är ju många som har gått, äldre som lever idag, som har gått till järnvägsstationen och hämtat sin post i sin postbox. Hängde ihop väldigt intimt. Och när vi är inne på just det här med när stambanan är klar och så vidare. Mm. Så i samband med det får vi också en enda tid i Sverige. Ja, och det är nog inte många som vet om detta. Men alltså Sverige hade ju lokal tid lite här och där. Man hade sina egna tider och följde ju solen hit och dit. Då får vi tänka oss in i ett samhälle, ett bondesamhälle innan järnväg. Att man bestämde ju inte att vi ses klockan 3. För en bonde kanske inte ägde en klocka ens. De kanske inte hade en moraklocka eller ett fickur, utan man hade ingen klocka. Det fanns en klocka på kyrkan och den slog på söndagar precis när man skulle dit. Man bestämde att vi ses på morgonen eller när solen går upp eller solen är mitt. Det var en helt annan tidsuppfattning. Sen kom järnvägen här med sina ur och stationer och tidtabeller, och det skiljer 24 minuter mellan Göteborg och Stockholm i tidsskillnad. Och järnvägen var ju, ja, hur gör man då? Jo, man får ju annonsera en tidtabell. Vilken tid kommer tåget? Är det Göteborgs tid, och vad är tidsskillnaden då mot tidtabellen? Så att det var ju ganska jobbigt det där. Och det här till slut, det blev ganska mycket järnvägsbyggande på 1870-80-tal här, så inser man, det går inte detta, vi måste ha en gemensam tid i Sverige. Och 1879 då slopar man lokala tider, och det är ju för att järnvägen ska bli ett systemet som håller ihop det här. Och plötsligt blir det här att
Tänk igen samhället, ett bondesamhälle som blir ett industrisamhälle. Man går till jobbet, det blåser i ångvisslan när man ska börja på jobbet och det är rast. Att plötsligt ska man anpassa sig efter en klocka. Vilken omställning för människor. Sen har vi också i världen och Europa, det blir ju ett problem att vi kör tåg till utlandet här. Och i Europa bygger man järnvägar, bygger ihop, hur gör man då? Så det var faktiskt en kanadensisk järnvägsingenjör som föreslog att dela in världen i 24 tidszoner. Och det gör man då med Greenwich här 1883 för järnvägarnas skull då. Är det då vi börjar åka utomlands med tåg 1883? Ja, i den vevan kan man säga, vi bygger ju järnvägar till Norge gör vi ju. Och man kan börja åka in i Norge på 1867, bygger vi järnvägen via Charlottenberg in i Norge. Sen har vi fyra förbindelser in i Norge som är byggda fram till 1903. Vi tar oss över till Finland 1919 via Haparanda. Vad det gäller färjor då, så man gör ju en färjelinje Helsingborg-Helsingör som drivs av danska stadsbanor. Där börjar man ta över vagnar runt sekelskiftet 1900 som går då från Oslo i Kristiania till Köpenhamn. Men SJ vill ju inte köra den vägen, för SJs järnväg var ju Stockholm-Malmö och sträckan Hässleholm-Helsingborg, det var ju en privatbolag, där vill inte SJ köra sina tåg. Så man kör också en tågfärja Köpenhamn-Malmö i samma veva och där bör man också föra över vagnar på den vägen. Men på allvar blir det väl egentligen 1909, då öppnar man ju det som heter Kungsleden, det är ju Trelleborg-Satsnitz då. Det är ju tyska järnvägen och svenska kör ju tågfärjlinje ihop. Och då blir det direkta tåg Stockholm-Berlin med även postförande tåg. Där på allvar börjar vi köra liksom tåg till kontinenten. Fanns det en järnvägsturism då? En tågturism? Man skulle ta en lång weekend där 1911. Var det till Berlin man åkte då? Det var nog många dagar man fick lägga på en lång weekend för att ta dit. Ja, alltså det är också intressant att turismen är ju naturligtvis kopplad till kanalsjöfart och båtar och tåg. Att det ges en möjlighet att ge sig ut och se Sverige. Så var det nog kanske för de mest välbärgade. Det var kanske inte att bonde Nilsson åker iväg med sin familj till Berlin på den tiden. Men visst är det så att turismen börjar ju komma, att du kan åka och upptäcka saker. Men jag tror nog att det var de lite väl som hade råd som gjorde det. Mm. Det här tåget som gick ner från Stockholm till... det är ju ett fantastiskt vackert tåg. Var ju det. Det finns tyvärr inte bevarat ett sånt tågsätt i kontinentaltrafiken. Men det var ju väldigt påkostat och fina vagnar och... När vi pratar om det här om till andra länder och det är så många följdfrågor jag får, men den jag, som slår mig först är när du pratar om Finland och Haparanda. Mm. Vad spår vi den redan då ett problem? Ja, det var det ju, för att finnarna byggde ju med rysk spårvidd och så är det ju fortfarande. Det är ju 15-24 mm över. Och när man byggde då bron över till mellan Haparanda och Tornio, den byggs ju med fyra räler, det är ju dubbla spår som ligger omlott. Det var ju så vanligt att om man hade två spårvidder och ville köra på samma banvall, då hade man en gemensam skena och en för varje spårvidd. Så är det mellan Jenny och Västervik idag. Det är ju spårvidd 891 och 1435. Men det är ju så lite skillnad, det är ju bara 9 cm, så att där får man fyra räler för det blir för tätt med befästning och grejer då. Och det är ju nu naturligtvis, nu kör vi tåg till Haparanda eller Norrtåg, vilket är jätteroligt att det kommit igång. Nu är en diskussion, ska man elektrifiera till Tornio och Finland, och det ska ju finnarna göra. Men då gissar jag att det blir finska tåg över. Du kör ju inte över ett svenskt tåg och byter spårvidd. Du kommer till Tornio, men du kommer inte längre med en svensk spårvidd. Men... och sen, bara för att knyta ihop tidssäcken när vi pratar om också. Den svenska tiden, det var Göteborgstiden som vann, vi sa det så? Göteborgstiden var det man gick efter som gemensamma tiden. Mm. Mm. Bara så vi har det sagt också. Ja. Vilken del av järnvägshistorien är svårast att få fram fakta om? Jag har ju mer och mer... börjat intressera mig för den tidiga tiden på järnvägen. Jag tycker det är rätt intressant hur det formade hela vårt samhälle och städer och allting. Men det är inte så lätt. Det finns ju en del jubileumsskrifter med ganska omfattande text, men personskildringar från den tiden, hur upplevde man järnvägsresandet och hur upplevde man att jobba runt detta? Det är ju inte så jättemycket det finns. Och det där kan jag sakna lite, att om man jobbade på ett privat järnvägsbolag, Halmstad Nässjö Järnvägs AB, var man stolt över det? Och var på HNJ som var bättre då än Nässjö-Oskarshamns järnväg. Tyckte man så, eller tyckte man att det var ett skitbolag? Och mycket jag har pekat på vad jag sett, att ja, men man ville bli förstatligad på 40-talet och tas över SJ, för det var mycket bättre löner och villkor. Mm-hmm. Och det lät för en annan tänka lite romantiskt, de hade så fina lok på HNJ och kanske en känsla, men det är klart att lönen och arbetsuppgiften och arbetstiden var ju det som var viktigt för folk. Att... det där är lite svårt att få fram, tycker jag. Och det här immateriella kulturarvet brukar man säga, berättelser och vad kände folk, vad tyckte man? Statens kaka var liten men säker, pratade ju Håkan om i förra samtalet där. Staten ansågs nog som rätt så bra att jobba vid, men det där är ju, det finns massa fakta om lok och vagnar och olika banor och biljetter och spår, men det är ju det här mänskliga som kanske är lite sämre med ibland. Snyggare uniformer, man blev ännu stoltare. Jajamän.
Är det en personligt, alltså du är inne på kulturarv, vilken del av järnvägens kulturarv håller du högst? Vi har ju pratat om det gröna kulturarvet med en kollega till dig här i podden tidigare. Jo, nej men det är ju det här samhällsbyggande kulturarvet, att järnvägen byggde hela pandemin, det moderna Sverige och strukturer som stråk vi åker, stationer och grejer. Och då känner man att stationen var ju lika viktig som kyrkan och skolan och affären. Stationshusens betydelse i de här mindre orterna kan inte nog understrykas hur viktigt det var för den här byn eller stan eller samhället. Och det är därför jag blir liksom ledsen att vi river ju ganska mycket stationshus. Och vi gömmer oss bakom regelverk och det kanske inte finns någon som kan använda huset om vi har för tuffa regler för att vi vill kunna bygga ut vår järnväg. Men det håller jag nog högst i kulturarvet om. Bevara de här stationshusen faktiskt. Om du kunde göra en tidsresa då, till vilken av järnvägens olika åldrar skulle du ta det då? Finns det saker som du skulle vilja ha ändrat och på så sätt nu kanske då till och med förändrat historien? Ja, det är ju 50-talet efter andra världskriget. Dels är det ju en framtidstro som är enorm. Folk skaffar bilar och kan vara mer fria att komma ut. Men järnvägsresan går ju dåligt. Man gör ju stora rationaliseringar och man lägger ner ganska mycket på speciellt 60-tal. Av ekonomiska skäl. Och det kan man tycka idag att vi la ner väldigt mycket järnvägar som vi hade byggt upp. Vi till och med då, det hemska är att privata bolag som Mellersta Östergötlands järnväg hade elektrifierat några år innan man togs över av SJ. SJ skrotar elmotorvagnar som är 6 år gamla och river kontaktledningen för att köra dieselmotorvagnar istället. Så det här miljötänket hade ju varit roligt om det fanns tidigare. Och även det här att man la ner massa banor för att köra buss för det var billigare. Och idag då vi säger att ett mindre samhälle som inte har kvar sin järnväg och har en busshållplats, om järnvägen har varit kvar, det kanske gör ganska mycket för självförtroendet för glesbygd och grejer att den här stationen och järnvägen och förbindelsen finns. Och vi lägger ju ganska mycket pengar på att finansiera en länstrafik. Det är ju inte självfinansierande. Och busstrafik, varför lägger vi inte det? Det känns som att järnvägen ska alltid betala sig någonstans lite grann sådär. Det kan jag tycka, det hade nog gärna ändrat på att det fanns kvar mer som fick komma in i den nya tiden och bli kvar. Men det var en häftig tid med vad det gäller roliga fordon. Brytgräns mellan diesel och ånga. Mycket i min värld spännande lok och vagnar i drift. Mycket fina miljöer kvar och fortfarande väldigt pittoreskt var det. Jag tänkte så här, det här är ju ett historiesamtal förstås. Men jag tänkte vi skulle avsluta det med en framåtblick faktiskt. Alltså, jag förstår ju att du som museiman gräver rätt mycket i historien. Men är det för att järnvägens liksom, storhetstid har varit eller är framtiden ljus? Alltså jag tror aldrig vi kan få samma storhetstid som järnvägen hade andra halvan av 1800-talet när den byggs och danar om hela Sverige. Den var så stort så jag tror vi har svårt att greppa hur stort detta var. Men absolut, jag tror järnvägen är ljus, järnvägens framtid är ljus och det här att bygga höghastighetsbanor och få till en järnväg som är pålitlig och tillförlitlig och vi kan lita på den och åka med den. Jag känner ju det att vad ska vi med ett inrikesflyg till på korta sträckor om vi får en robust järnväg? Jag tror den är väldigt ljus faktiskt. Är det någonting nu då, vi har varit inne på otroligt många stickspår, men är det något sådär som vi verkligen borde hinna med innan vi säger tack och hej och parkera den här sommarspecialen och tillbakablicken på järnvägens fantastiska historia. Jo, men det var ju så att när man då ska bygga de här järnvägarna, Statens järnvägar speciellt, så anställer man då en chefsarkitekt som heter Adolf Edelsvärd. Han stannar hos SJ 40 år och han är inte skolad arkitekt utan han är upplärd i försvaret, om det var flottan också. Men han är alltså självlärd ganska mycket verkade som. Han blir chefsarkitekt och är nog i 30-årsåldern, ganska ung. Men mycket erfarenhet redan och ritat och byggt. Så han ritar ju då alla stationshus, alla godsmagasin, barnvaktstugor. Han ritar alltså 5700 byggnader under sin tid. Sen gör man ritningar på detta och det sätter man ju händerna på lokala byggare som bygger detta. Men det är SJs ritningar. Privatbanorna hade ju lite olika arkitekter och hur man gjorde. Och man köpte ibland och hade egna arkitekter om man var stor nog. Men Edelsvärds hus lever ju fortfarande kvar. Många är ju byggnadsminnen idag. Och sen ersätts då Edelsvärd av en som heter Folke Zettervall som fortsätter till 31 på SJ. Så det här då att man liksom ritar allt själv och man var ju väldigt influerad av, man var ju runt i Europa tittade på Paris, London och Berlin. Ofta var ju då järnvägsstationen på de stora stationerna var ju porten mot staden. Så man gjorde ju ofta en väldigt pampig entré. På Euston Station i London hade man en arch, en stor sån här romersk, så att säga, arch som stod där som tyvärr är 62 som var liksom en enorm port mot staden. Så man får ju influenser därifrån och idéer med sig hem att
Järnvägsstationen ska ju vara där man välkomnar besökare till sin stad. Det ska ju vara. Mest häpen är att du som brukar värna svenska uttryck inte kommer fram till båge. Båge heter det kanske. Båge. Som en triumfbåge typ. Ja, precis. Lite så kan man säga. Så att det var ju just att man gjorde det in-house igen då. Staten byggde själva och många hus som byggdes som var mindre byggdes i träkonstruktion för att lätt kunna flyttas. Vi har ju flyttat till exempel ett godsmagasin från Fiskeby som Edelsvärd har ritat till Gävle. Det var hur enkelt som helst. Det var gjort för att kunna flyttas. Säger han som inte behövde rita tidtabellen för det. Men ja. Ja, ja. Mm. Och det du, stackare. Jajamän. Stackars dig då. Gick med tåg från Fiskeby till Gävle. Jajamän. Vad händer hos er då? Nu efter pandemin? För ni har väl haft stängt sådär. Har ni... Vad har ni använt den tiden till? Vi har haft stängt museet sedan 2017 för en ombyggnad. Men mitt i detta kom ett myndighetsbyte som har försenat hela en aning. Men nu är vi på gång och vi hoppas kunna inviga nu Järnvägsmuseet till sommaren 2023. Det stora målet här då. Här får Uffe klippa in en fanfar. Sen har vi då under tiden, vi har inte heller kört tåg under coronatiden nu då, men kommer börja köra Vildmarkståget upp till Abisko i augusti, så nu kommer vi igång igen. Det finns andra chartertåg också. Ja, naturligtvis. Men vi har faktiskt passat på att underhålla lok och vagnar. Vi har städat bland reservdelar och grejer vi har liggande och liksom fått äntligen gjort massa grejer som aldrig blir av. Så på ett sätt har det varit skönt med en andningspaus i vår ganska snabba värld och hinna med massa grejer, så jag tror min personal är ganska nöjd att vi ändå får tid att göra massa. I väntan på 2023 då, finns det några andra järnvägsmuseer du gärna liksom rekommenderar som är väl värda ett besök nu när vi kanske börjar få åka igen? Jag tycker att våra museibanor i Sverige är ju fantastiska. De gör ett enormt ideellt jobb med sin trafik och sina miljöer. Och det finns ju ett tiotal museibanor som kör trafik, så att ta med familjen och åk på en utflykt, ta med kaffekorgen eller fika där. Och de behöver sin inkomst också att få in sina pengar till det här ideella jobbet. Men de gör ett fantastiskt jobb att levandegöra det här kulturarvet. Ingen nämning, ingen glömt. Nej. Mycket bra. Henke, ha en jättefin sommar. Samma. Stort tack för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Tack för att jag fick komma. Vi skippar väl nyheterna den här gången och tar istället sats mot höstens alla begivenheter. Jag vill bara nämna att som en kär tradition nu så börjar ju inom kort Trafikverkets sommarkampanj att rulla. Och den ska ju uppmärksamma att jobbet med att rusta upp, bygga ut och modernisera järnvägen, det pågår även denna sommar. Och det är ju precis som tidigare år, men till skillnad från oss som den här gången blickade rätt mycket bakåt är ju kampanjen självklart framtiden på spåren. Men i övrigt så misstänker jag att det var rätt många följdfrågor du hade velat ställa till Henrik, men som det helt enkelt inte blev tid för. Jo, visst. Alltså, samtalet fortsätter förstås mellan oss, även efter att du hade slagit av micken eller inspelningen i alla fall. Gjorde jag annat det då? Vore. Wow, spännande. Ja, det finns ju stoff till en ny special nästa år i alla fall. Inspelat eller ej. Om inte annat så ser jag ju fram emot att få hänga på något av Henkes tåg och göra lite intervjuer från verkliga livet igen sen. Men du då, var det något du saknar i den här historieteckningen? En sak som faktiskt slog mig, det är matperspektivet. Alltså, vad har man packat för matsäck genom åren och vad har det som har serverats i bistro och restaurangvagnar? Det måste ju finnas mer än de här famösa mackorna som var mer eller mindre inbrottssäkra som blev lite liksom på tapeten ett tag. Det temat skulle ju vara kul. Och sen tänker jag som ett tips också då. Vad ska man absolut inte ha med sig? Vilket matos är det minst uppskattade i en tågkupé? Undvik friterat är mitt medresenärs medskick i det i så fall. Allra ödmjukast. Undvik friterat. Ja. Precis. Nej, men annars är det ju så. Vad jag kommer ihåg från uppväxt och sånt annat. Det är ju bland annat alla de här seriealbum. Lucky Luke och sånt där man läste. Där skurkarna oftast band fast någon på ett tågspår. Jag tänker, hur hamnar järnvägen där som ett liksom, symbolverktyg för skurkarna? Och sen alla västernfilmer såklart med tågrån som återkommande tema. Så det här att lägga örat mot rälsen, var det verkligen någon som gjorde det? Och när då? Ett snyggt ordspråk blev det ju. Precis som att det går som tåget då. Men den här brottsliga banan var ju i alla fall du och Henrik inne på i ett av hittegodsen. Så vi tipsar väl om det. Men jag kommer inte ihåg vilket det var. Va? Ja, men det var väl ett tag sedan. Jag är rätt säker på att man hittade i det allra första avsnittet 2018. Och det är väl en sådär 51-52 minuter in i det avsnittet. Där pratar vi lite kort om Sveriges enda tågrån. Och så får man väl ett par andra anekdoter till livs också om man lyssnar på det. Men jag tänker att nu börjar den här sommarspecialen komma till ända i alla fall. Och jag hoppas ni är många som tar Henrik på orden och ger
ger er ut för att stödja och åka lite museijärnväg. Det ger både en blick av våran branschs backspegel, men en framtid också för en del av järnvägen som kanske inte står i rampljuset varje dag. Jag håller med. Och som vanligt, vi tar gärna emot tips på ämnen och intressanta gäster som borde höras här i podden till hösten. Så tveka inte att höra av dig till jarnvågspodden@trafikverket.se om du har såna här tips på lager. Med det så tänker vi ta sommarlov. Nästa avsnitt kommer den 30 augusti och då ska vi ha internationell utveckling i fokus. Ja, men det återstår väl bara att säga då. Ha en fantastisk sommar. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.